Du byter ämne. Ja, det gör vi. Klockan 13 idag då är det dags för ett mycket välkänt sommartecken. Lyssna här. Ja. Alltså det, man får ju så mycket glada känslor i kroppen. Alltså, man checkar ut mentalt. Man vill bara ligga i hängmattan. Man vill ligga i hängmattan och lyssna på Sommar i P1 som alltså presenterar årets sommarvärdar idag. Ja, precis. Alla de här rösterna som ska underhålla oss i sommar och ge oss minnesvärda historier, förhoppningsvis. Välkommen hit, Bibi Röde, programchef, Sommar i P1. Tack, jag är så glad när ni blir så glada. Ja, det är liksom, man blir så här. Men vem blir inte det? Ja, jag vet. Och jag fortfarande efter 22 år, det är helt otroligt. Ja, och du känner den här vignettmusiken, den väcker också något hos dig. Ja, den är också min mobilsignal. Så att det är, lite del. Är det sant? Ja. Snack om workaholic, liksom. Ja, men hur tycker du att årets startfält känns så här några timmar innan lansering? Det är jättebra. Det är verkligen jättebra. Vad är det som sticker ut i år då? Jag tror jag kan säga så här på förhand att vi har ju då i era sändningar och alla sändningar hört om ett väldigt dramatiskt år på olika sätt i nyheterna. Och vi har flera av de personer som varit mitt i händelsernas centrum och som kan berätta hur det har varit. Vad är temat för år? Du har ju satt en rubrik för det, vet jag. Mm, det har jag. Fast jag sätter ju aldrig rubrik i förväg, utan vi frågar sommarvärdarna och så ser vi så här, vad blev det? Ja. Och nu blev rubriken i år mänskliga möten och moraliskt mod. Oj, vad spännande. Mm. Man vill ju helt klart lyssna när du säger så. Kan du redan nu hinta om några namn? Nej! Bra försök. Nej. Så här, är det någon från TV4 som kommer med? Ja, ja, det kan jag säga. Alltså så det är bra för er. Det är roligt. Det är ännu roligare för er. Ja, vad kul. Ja. Och vi måste alltså vänta till klockan 13. Ja. Okej då. Mm. Men kan du berätta lite om hur ni tänker i mixen och urvalet av röster? Ja, men först tänker vi inte alls. Det är ganska bra start. Mm. Nej, men vi tänker lust. Mm. Vilka skulle vi vilja höra? Vilka skulle lyssnarna vilja höra? Vilka skulle kunna göra bra sommarprogram? Sen måste man alltid justera efteråt och se så man inte får liksom, för många män, kvinnor, norr, söder och så. Mm. Men vi går på lust hela tiden och att de har historier som man vill höra att de berättar. Mm. Ser du har jobbat med det många år. Ser du att det har gått trender i vad folk vill dela med sig av? Vad jag har märkt är att vi var med i det att man började tala väldigt ärligt och äkta. Och det är väl en del min förskyllan. För jag sa det, livet är inte bara helt perfekt. Ni kan inte bara liksom skryta om vad ni har varit uppnått och att det har gått så otroligt bra. Utan då började också sommarvärlden tänka, nej, det har inte bara varit så. Och då, så är det aldrig nej, och då delgav de det. Och då pratade man lite om gråt-tv eller gråt-radio. Jag tror att vi var där och var med och skapade det. Jag tycker fortfarande att det är bra att man visar vem man är. Sen behöver det inte bara vara ledsamt förstås. Nej. Men hur liksom, går ni in och styr det? Jag tänker det är ju många som delar med sig av enormt personliga saker. Och sådär. De vill det. Är det mycket styrning? De vill det. Vad vi hjälper till med är snarare att när man väl berättar någonting som man har kanske burit på länge och så plötsligt så är det som en fördämning som brister så att man, du bara berättar allt. Mm. Och då är vi nästan tvärtom där och säger, ja, men har du tänkt på vad dina släktingar skulle säga, dina barn eller vad som händer när du säger det här? Så vi bromsar ganska mycket. För vi vet hur stor genomslagskraft sommar har. Mm. Jag tänkte på det, genomslagskraften är ju enorm. Samtidigt så finns det ju massa andra plattformar man kan lyssna på radio, poddar. Mm. Hur tror du att det kommer sig att ni står er så starka ändå? Vi var faktiskt Sveriges poddlokomotiv tycker jag man kan säga. För vi började 2005. Mm. Visste det knappt vad det var. Ja, hur står vi oss starka? Jag tror att vi hade ju en bra podd från början. Mm. Den är välproducerad, den är genomtänkt. Man tänker innan man pratar, man tänker igenom hur man vill göra. Det är inte bara prat rakt ut. Och den... Det kan aldrig vara fel att träffa människor som har tänkt före de pratar och som har varit med om väldigt mycket spännande saker i sina liv. Mm. Men du, ni har ju också något som är nytt för i år som ni kallar sommarvärdarnas önskekonsert. Ja, alltså det blir lång dag idag, jag är trött redan. Nej, men vi kommer ju då presentera världen mellan 1 och 2. Och sen klockan 19 ikväll så blir det konsert i Bergvallhallen, som är Sveriges Radios konserthus. Sommarvärdarnas önskekonsert. Och då har sommarvärdarna i år fått välja ett favoritstycke. Och sen har vi sagt till symfoniorkestern, skulle ni kunna tänka er att spela det här? Och de har visat en otrolig flexibilitet i sin repertoar. Ja, så klockan 19 är alla välkomna till Bergvallhallen. Och man kan också lyssna på det i P2. Så då kommer sommarvärdarna vara med. En del kommer sjunga, en del kommer berätta, eller alla kommer berätta varför de har valt det här stycket. Ah. Och sen spelar radiosymfonikerna.
Det tycker jag är jättekul, för musiken är ju så otroligt viktig i programmen. Precis. Ja, men vad spännande. Vi kommer att sitta bänkade klockan 13. Då har vi två lyssnare. Ja, det kan vi lova. De har fler än det, tror jag. Ja, exakt. Tack snälla för att du kom hit.